varmt välkommen till dagens IFK-TV och mycket varmt välkommen hit huvudtränare Daniel Normén. Tack så mycket. Ett par minuter har vi för ni ska springa, eller du ska springa iväg till båten. Jag vill ändå passa på och prata lite fotboll med dig. Vi kommer från en match mot Ilves senast. Vad tycker du om den? Det var ingen bra prestation. Försvarsspel är bra. De skapar egentligen ingenting. Så det var en ganska tung förlust. Det var en riktig 0-0 match. För den som satt och tittade på den, oavsett vad man höll på, måste tycka det var en ganska trist fotbollsmatch att se. Det kan jag ärligt säga. Men vi borde haft med oss en poäng i alla fall. För de gjorde egentligen mål på det enda de har. Men vi var för uddlösa framåt och inte tillräckligt aktiva och löpvilliga i vårt anfallsspel. Inte tillräckligt modiga. Så det måste vi förbättra till imorgon. Vi kommer också från en match mot Coops där det var väldigt bra prestation. Nästa match inte fullt lika bra. Vad är det som gör att samma lag, att det kan bli så här? Ja, det är en jättebra fråga. Tänk man hade svaret på det. Nej, alltså, självklart är det så. Det är många saker som påverkar. Jag menar, form är ju något som går upp och ner. Men man skulle såklart givetvis ha en lite jämnare och högre lägsta nivå så att vi inte droppar som vi gjorde mot Ilves. Men å andra sidan då så kan vi då hoppas på att vi studsar tillbaks nu istället. Och det är det vi siktar på, att få en mycket en bättre, aktivare prestation mot SJK imorgon. Som sagt, SJK imorgon, ni hoppar på Viking Line alldeles strax. Vad blir nu de viktigaste faktorerna för imorgon? Det viktigaste är att spelare som vågar tro på sig själva, vågar tro på sina lagkamrater och själva sättet som vi spelar, så att vi ta fram den här prestationen ur oss. Sen så tror jag det blir väldigt viktigt att vi sätter ett rörligt och bra anfallsspel med mycket spelvändningar. Och väldigt gärna också hittar in lite bakom deras långsamma trebackslinje. Hur tror du matchbilden blir? Eller vad önskar du den ska bli? Jag önskar att vi ska göra fler mål än dem. Sen är det inte så noga i matchbilden. Nej, jag, såklart jag vill ha att vi fortsätter försvara så stabilt som det sett ut. Men att vi får ett aktivare och bättre anfallsspel blandat med längre bollinnehav och snabbare anfall. För där kan vi göra betydligt bättre än vad vi gjorde nu sist. Ha nu en härlig överfart med Viking Line. Sov gott i natt, så håller vi här hemma tummarna för matchen imorgon. Och ja, tack för att du kom, Daniel. Det var kul att vara här.